En stanna då. En graf går igenom punkterna 0, 3. Vi kan plotta först den där så att vi ser om det är sant. 0, 3. Där punkter 2, 5. 2, 5 där. Och sen har vi negativ 2 och 1. Där. Och origo är större. Så här. Ja, det ser lite konstigt ut nu. Det kan jag inte. Det blir så här. Antingen ser det ut så här. Om jag skulle visa. Antingen ser det ut så där. Eller ser det ut så där. Eller ser det ut så där. Eller ser det ut så där. Men frågan är, kan punkterna beskriva en funktion? Nej, det kan beskriva faktiskt en fyra funktioner. Inte en fyra funktioner. Beskriva fyra funktioner, menade jag. Okej? Okay? Inte en funktion.